Fotboll och idrott är en jättestor del av mitt liv. Utan Ulf Karlsson som var min första ideella ungdomsledare i min moderklubb Torslanda IK så hade ju inte jag varit där jag är idag. Nej, så jag har väldigt mycket att tacka den ideella verksamheten för. Gräsroten betalar varje år ut 50 miljoner kronor till ungdomsidrotten och Förening Sverige. Idag är jag på väg till Öckerö för att överraska Öckerö IF. Öckerö IF fick drygt 93 000 kronor från gräsroten förra året. Pengar som de använt till att köpa in ny utrustning, utbildningar och till att hjälpa ensamkommande flyktingbarn. Min passion för fotboll har alltid varit, jag har alltid spelat mycket själv och Öckerö IF betyder väldigt mycket. De andra killarna i laget har varit jätteduktiga att ta emot de ensamkommande flyktingarna. De har tagit väldigt stort ansvar. Och jag tror att både mina killar växer som människor och att de ensamkommande verkar känna sig väldigt välkomna här ute. För mig är det viktigt att den ideella idrottsrörelsen får frodas och växa. För mig är det viktigt att vara med och ge support. Det är en självklarhet. Det betyder mycket för mig. Och vem vet, det kan finnas potentiella framtida fotbollsstjärnor här. Är det? Tja! Hallå, Albåge! Kan jag vara med lite eller? Det är lugnt. Fan vad kul! Det är lugnt eller? Ja. Jag joggar in i mål direkt. Kan jag hoppa med eller? Tjena. John. Det är bra? Ja. Vi ser hur många straffgjutar vi får till nästa cup då. Det här går inte att läsa, det är helt omöjligt. Stå stilla bara målvakt! Det är jättegrymt att John är här idag. Det hör man ju på killarna bakom här liksom, att det är jubel på varje inlägg och varje straff och sådär. Så det blir ju en tändning för killarna klart. Där fick ni med! Gräsroten har jättestor betydelse. Vi fick in cirka 93 000 förra året och det är en enormt stor summa för vårt gäng, helt klart. Hur kändes dagens pass? Jag tycker det är jättebra. Mycket bra va? Ja. Hur var målvakten? Var han dålig? Ja, det är bra. Han var bra. Underbart. Det var exakt det han skulle säga. Bra. Ja. Hur gick det med din straff idag? Jo, men du vet, gräset är inte klippt. Det är därför, det är därför. Ja, du skulle komma till ÖIS Arena, då hade det varit något lite. ÖIS Arena, ja. Och det är det gamla Ullevi det eller? Vill du hälsa något till mamma eller pappa? Nej, men ni är underbara. Ja. Jag älskar dig också. Okej, Öckerö IF, det här är alltså till laget. Innan jag går så får alltså ni nya träningsbollar här ifrån fantastiska Svenska Spel. Fortsätt dröm, träna hårt, ät mycket broccoli, sköt er i skolan, så kommer det bli skitbra. Målis ligger man ner så här va eller? Eller keeper? Öckerö!